känd svensk artist har gjort sig skyldig till flera fall av misshandel, stöld, snatteri och narkotikabrott. Artisten döms nu till rättspsykiatrisk vård. Hennes advokat Thomas Martinsson säger att hon har inte mått bra på väldigt länge. Bland annat så har artisten stulit en mobiltelefon samt misshandlat en kvinna på ett pendeltåg. Och under ett bråk så slog artisten kvinnan i ansiktet. På perrongen så misshandlade sen artisten även kvinnans väninna. Och enligt ett rättspsykiatriskt utlåtande som tagits fram av Rättsmedicinalverket så lider artisten av en allvarlig psykisk störning.